Välkomna till en presentation av Wallenstam kvartal 2 2020. Vi står här nu på Magasinsgatan hos Damateo som är en populär plats i Göteborgs innerstad, och vi ser att sakta men säkert kommer lite folkmingel tillbaka efter de dystra tiderna vi har haft. Och ett tecken också på att en tillbakagång till det mer normala är att Susanne, att du är välkommen att presentera lite mer exakt om siffrorna så småningom. Det har ju varit mycket tal om våra kommersiella hyresgäster under denna tuffa tid. Och då kan jag nämna där att kontorsmarknaden fungerar förhållandevis väl. Vi har många visningar och så vidare och så vidare, och vi har många uthyrningar också. Och då ska man inte glömma, vilket lätt gör, att vi ligger i en prisnivå i Göteborgs innerstad som direkt konkurrerar med nyproduktionen. Det är så att säga samma prisnivå att sitta inne i centrala stan som att sitta i utkanten i ett nybyggt kommersiellt hus. Så att vi känner att vi har en god go i vår uthyrning. Susanne, det skulle vara spännande att höra lite mer om siffrorna i kvartalet. Ja, och det är trevligt att vara tillbaka igen. Men det har ju varit en turbulent tid, både för alla oss som privatpersoner men också för många företag runt omkring oss och även för oss givetvis. Men om vi börjar med att titta på vår bas egentligen, så går vi in i den här krisen med en väldigt stabil bas. Både finansiellt men också i vårt fastighetsbestånd. Där vi har bostäder och kommersiellt, hälften av varje, och vi är i tillväxtregionerna Stockholm, Göteborg och Uppsala. Och vi har också vår nyproduktionsmaskin som skapar värden över tid till oss. Vilket känns fantastiskt bra i detta läge, och inte minst nu så kommer vi se effekten av vår nyproduktion i våra siffror. Och vårt driftnetto, om jag börjar där, då är det 25 miljoner upp om man jämför mot föregående år, motsvarande period. Och det har påverkats negativt av 30 miljoner i hyresrabatter då på grund av corona. Och det är bruttosiffran. Vi har inte tagit hänsyn till att vi får några statliga stöd, men vi söker om stöd. Men vi redovisar inte dem förrän den dagen de kommer in på kontot. Men hyresintäkterna visar trots detta upp 40 miljoner mot föregående år. Och det är vår nyproduktion som kommer in där. Vi har flyttat in i 89 lägenheter under det här kvartalet, och totalt under det här första halvåret har vi flyttat in i strax över 500 lägenheter. Och det ger oss då det här fina hyrestillväxten då som vi får. Om vi tittar på vårt förvaltningsresultat så är det ungefär i nivå med förra året. Det är 2 miljoner upp. Och det har ju också påverkats av en annan coronaeffekt i vårt finansnetto. Där vi har 20 miljoner upp i räntekostnader helt enkelt. Och det är för att vi tidigt när den här coronapandemin kom in kände att vi måste säkra vårt kapital. Så vi lånade upp oss, kan man säga, i förtid, vilket får en effekt i våra finansiella kostnader. Och också en högre prissättning på certmarknaden där vi har ungefär 2 miljarder utestående volym just nu. Om vi sen går ner till våra värdeförändringar och tittar, så kan man säga att i vårt befintliga bestånd där har vi inga värdeförändringar. Men i vår nyproduktion där levererar vi ju successivt en värdeökning allt eftersom vi bygger. Det känns väldigt rätt att inte ta upp värdeförändring i befintligt bestånd, för osäkerheten är så stor kring värderingsfrågorna. Så att det känns skönt att ligga still på total nivå där, för att man ska inte glömma att fastighetsvärdering är ingen exakt vetenskap, utan det är den dagen man säljer fastigheten man får det exakta värdet. Så att det känns skönt att ligga still. Däremot så i nyproduktionen så är det absolut, där skapar vi ju värden hela tiden. Ja, och om vi går tillbaka till nyproduktionen så har vi investerat strax över 2 miljarder i nyproduktion av hyresrätter. Vi har också investerat ungefär 300 miljoner i markförvärv som du kommer komma in vidare på sedan. Så totalt nu har vi ungefär 3000 lägenheter under produktion i Stockholm, och Göteborg och Uppsala. Så om jag ska summera allt det här så summerar man ju det i substansvärde som också är vårt mål. Vilken slump! Vi ska skapa 40 kronor i substansvärdestillväxt under den här affärsplanen. Fram till idag har vi skapat 14 kronor och 60 öre, vilket betyder att vi har 25,40 kvar. Och vi fortsätter att
försöka producera fram de här strax över 25 kronorna och se ljust på det. Vi kämpar ju som sagt hela tiden och vi har gjort under kvartalet precis de åtgärderna som man kan förvänta. Vi har skapat likviditeten, vi har förhandlat med våra hyresgäster, vi har gjort allting. Men vi har också skapat en framtid genom nya affärer. Vi visar genom att göra nya affärer en framtidstro. Vi har idag i vår landbank cirka 16 000 lägenheter i olika tidsfaser som vi kommer producera, så vi har ju säkrat vår framtid för lång tid. Och det känns väldigt roligt att försöka ta vara på de möjligheterna som kan skapas i en sån här situation som vi är i. Så att vi har också sålt vårt bostadsrättsprojekt på Gärdet i Stockholm. Det känns också väldigt skönt att ha säkrat in det, och det tillträdde i december. Så känns det som att även bostadsrättsmarknaden, om den är osäker eller inte, så behöver vi inte bekymra oss för det, utan vi har även säkrat in den intäkten. Så att vi känner och vi jobbar på och vi skapar våra substansvärdesökningar för varje kvartal, och det är vi väldigt stolta över. Tack så hemskt mycket för att du lyssnade och välkommen åter i Q3 sen. Tack!